Hej, få in midsummer lämna. Som vi kan äta den här. Så kan äta. Hej, hej, makrillen ja. Sen hej arsa. Hej salmon. Artui le. Mayonnaise. Dill. Sen caviar. Sangatui. Sen hej to bollen ja. Hey sauce, hey potato salad, and strawberry like cake, and yeah, hey Swedish seal kan tia. Hey nghe cái sữa lâu, mình lâu trong em. So bọn nhá, chuan, tui, ai in chi, anh nhé. Hang dùng here. Hej. Halloj, skål! Ny rop. Skål! Glad midsommar. Glad midsommar. Happy midsummer. Happy midsommar. Le ahote. Amoy le haute. Chuan Hay hi kan cha thum to we na kan cha siam min tui to min siam sak to. chuan a sei tu hi siam tur sil tu ni. Kha ta ka lo tang kaya la zeo ma lo. A trong tu hi a chan tu. A chan tu le a mix tu ni chuma. Hay hi a thun tu chum tu. Chuan Glad midsommar på er. Han våran gäst. Han är ätare. Ja. Äta, det är bra. Okej. Det är lyx att inte behöva laga maten utan bara äta den. Jag har tur. Så. Kan hi ga ding ding em. Oj,